Tjo! Hoppas ni gillar den första delen, för här har ni del nummer 2. 1, 2, 3, 4, 5, kalamari. Tjo bre, Allan Alexander. Jag vet inte varför du får en shoutout, men tjo min broder. På med headset. De som blir utkonkurrerade tycker om att det var det bästa för dem. De som blir eliminerade. We are playing. We're back in this shit. Jajamän, välkommen tillbaka. Det blir ett matigt avsnitt där, måste jag säga. Alltså, det är mycket information. Jag vet en som kommer älska det här avsnittet. Marie. Det är min morbror, Jan. För okay. Han är i generationen av det här och jävligt klipsk. Så shout out till dig, brap, brap. Tjo Jan, vad händer? Här har vi gurka. Amen. Ta kontakt om du är intresserad. Ja, men han är som du. Ja, men på riktigt alltså. Men han är också magnetisk av sitt covid-vaccin. Ja, men du, på tal om att bli magnetisk av det jävla vaccinet. Gurka, har du sett de här klippen folk lägger magneter på? Vad är det där då? Ingen aning. Som jag sa tidigare, ja, det kan vi göra. Jag har ingen aning. Och som jag sa tidigare så jag bryr mig inte om de virologiska aspekterna. Jag tänker inte ta något jävla vaccin. Pandemin är en bluff. Ja, men vänta nu. Hur menar du att pandemin är en bluff? De som har blivit insjuknade och strykt med i det här. Mm. Den här förkylningen då, kan man säga, istället för pandemi. Mm. Viruset. Mm. Viruset i sig säger du inte är ett bluff. Nej, för fan. Det finns ju virus. Herregud, jag har själv haft det för ett par månader sedan. Jag var ganska sjuk faktiskt. Men jag har haft influensa. Jag har varit mycket, mycket dåligare. Mm. Jag hade feber ett par, 3 dagar. Och sen var jag täppt näsan 3-4 dagar. Sen var det bra. Nu gick jag i för sig aldrig att testa mig, men min fru fick det sen också och hon gick och testade sig och det var ju covid på. Men alltså, du menar ordet pandemi och skräcken? Ja, pandemin är alltså hela, vi kan bara börja med att titta på de totala dödssiffrorna över år. Det dör inte fler människor. Vare sig i år eller förra året eller förra året. De brukar göra. Vi ligger under genomsnittet. Ja, men alltså, det är en jävla dålig pandemi som inte klarar av att ta livet av fler människor än vanligt. Det kan jag tycka. Helt klart. Det är fruktansvärt dåligt. Sen har vi det här också. Den här pandemin bygger ju på PCR-testerna. Har du kollat in dem någonting? Snabbtester, ja. Mm. De är ju lite, det finns till och med en liten film på YouTube med han som hittar på de här testerna eller uppfann dem. Jag kommer inte ihåg vad han hette nu. För han dog lämpligt nog, jag tror det var 2019, alldeles innan pandemin faktiskt gick han dog. Så kan det gå. Men i alla fall så säger han liksom att de här PCR-testerna, de är helt enkelt gjorda för att användas på det här sättet. För ju fler cykler du kör det här testet, desto större chans att du hittar det du letar efter. Mm. Så jag menar, det är det perfekta testet om du vill ha ökat smittspridning. Men då kör du bara det där jävla testet, det antal cykler som kommer att ge dig det resultat. Vill du ha minskat smittspridning? Så kör du bara en cykel, då är det ingen som har det. Vill du inte ha någon smitta alls så mäter du inget. Det här är inte så svårt. Det är samma taktik som de kör med till exempel fästingvaccin och TB. Och sen, de hade en artikel igår eller om det var förrgår. Då var det drygt 60 stycken svenskar hittills i år. Som har fått TBE heter det väl då? Det gör det. Ja. Det är alltså drygt 60 svenska utav 10 miljoner. Och det är värt en artikel och pusha vaccin tycker jag. Mm. Ja. Det är väl så du gör helt enkelt. Ja, men du har några fall och sen kör du en mediedrive. Hade du känt till någonting om pandemin om inte det var för media? Absolut inte. Nej. Hade det varit en riktig pandemi så har du känt till den utan media. För då hade folk trillat omkull runt omkring dig. Det är det jag är lite orolig för. För att det känns som att det är Don't Cry Wolf lite grann den här gången. Men, vad menar du? Att de håsar upp det och indirekt... Ja, naturligtvis. Jag brukar jämföra det med. Säger du att du inte vill ta vaccin, det är som att säga att du röstar på SD typ. Ja, folk hatar på dig direkt. Ja, men det är fel. Men... Hur informationsflödet till mig kommer, så kommer informationsflödet betydligt oftare till mig idag som är mobilberoende. Där jag sitter och scrollar. Och det är inte på mina sociala medier, så är det någon annanstans. Man får hela tiden inputen att det här är det farligaste. Du ska ta ditt vaccin, du ska göra det här. Gör du det inte så du kan dö liksom. Och det är så här, sannolikheten att jag
som inte är vad de har hittat på en riskgrupp skulle stryka med är ju inte jättestor ändå. Men jag är ändå där på gränsen att jag vågar inte gambla med det. Nu älskar jag att resa och gillar att vara ute och resa i världen. Och därför har jag tagit mitt vaccin. För att jag tror att det kommer vara ett krav om du ska kunna ta det någonstans om 2 år. Det hade blivit så om det inte hade blivit motverkat. Nu blir det. Nu kommer det troligtvis bli så här istället. Att den som finns med i vaccinregistret kanske inte får rösta helt enkelt. För han anses vara för jävla korkad. Så kan det vara. Jag säger inte att det blir så. Men det är också en möjlig tanke. Liksom, men jag säger så här. Jag kan också säga hoppas det inte blir så. Liksom, för det var ett skämt va? Ja. Men den dagen som den som är med i vaccinregistret inte får handla sin mat. För att den är så korkad. Då är jag ju fucked. Men då kommer jag att ta fram bussar och gå och skjuta den som förhandlar sin mat. För då skiter jag ut. För då är det survival of the fittest. Oavsett vaccin i kroppen eller inte. Det är ju så här också. Alltså, vi hade ju Nürnbergrättegångar efter andra världskriget. Och där gjorde det fullständigt klart att det får inte utföras medicinska experiment på människor utan deras medgivande. Då ska vi titta på det här covid-vaccinet. Det är nu godkänt. Det är inte godkänt någonstans. Alla tillverkare är helt friskrivna från allt ansvar. Yep. Alla skador. Nej, men går du att vaccinera dig? För det måste, de som vill vaccinera sig, be my guest, gå och vaccinera dig. Fast min grej är att jag tänker inte göra det och jag tänker inte bli tvingad att göra det. Och det är också så här, Anna, då hör man ju då, du är inte vaccinerad. Du måste ju vara solidarisk. Men vänta nu, du gick ju för fan att vaccinera dig. Mm. Och du är rädd för att jag som inte har vaccinerat mig ska smitta. Vad fan vaccinerar du? Litar du inte på vaccinet eller? Dessutom kan du, det här är tydligen en sjukdom också. Nu var det ett tag som i början där du kunde ha det fast du visste inte om det. Ja, men det var inte mycket till sjukdom kan jag säga. Jag kan tänka mig att ha många sådana sjukdomar. Så länge jag inte känner av dem och vet om dem så kan jag ha dem allihop. Vad är det för jävla dumheter? Nej, men vi har ju andra vaccin också. Ja, tänk om visst har vi det. Det är en jävla stor business. Jo, men tänk om det inte hade funnits vaccin. Det hade ju varit ännu sämre. Nej, om det vet du inte. Ja, men jag är rätt övertygad om att polio hade ju funnits kvar. Ja, det var kul att ta polio. För jag men tänkte att jag sa det. Nej, men nu tar vi polio. Ja, ta polio. Sa det. Ta det var polio. Väldigt bra att du sa det. Tack. Om man kollar upp det så ser du liksom att det finns diagram och kurvor. Det var massa polio här. Så. Sen börjar den dala kraftigt. Och där innan det når botten och planar ut, det kommer vaccin. Ja. Det betyder att de som vaccinerar det sig inte. Det betyder att de hoppar på det tåget och sen så kollar vad fint vaccinet gjorde. Fast nu är det ju... Nej, men det finns... Nej, men alltså nu har du... Du får ju titta jo, men jag menar... Du har massa polio och så går det ner. Och när det når nästan botten så det kommer vaccinet. Och nu har vi inte polio längre. Jo, det finns men inte här i Sverige. Nej, för att alla är vaccinerade, eller? Det tror jag inte. Nej, men får du inte det när du är barn? Poliovaccin? Jo, det får du. Ja, både polio, tuberkulos och alla de här sjukdomarna. Så jag menar, vaccin har väl ändå, även om det här nu är hokus pokus, vilket jag tror faktiskt, jag har fan ångest över att jag tagit den här skiten. I alla fall. Så måste det ändå finnas bra vaccin som har gjort bra för världen. Ja, men det motsäger jag inte, absolut inte. Nej, jag säger inte att du motsäger det också. Jag vill liksom bara... Ja, alltså vaccin i sig kan säkert fungera så. Det är absolut, säger ingenting om. Men det går ju, det är också väldigt lätt att manipulera dem naturligtvis. Ja, men det var det jag var inne på. Absolut att det kan fungera. Hur media rapporterar och hur alla andra... Jag håller på att falla dit. Jag har nog dragit det i podden, men jag ska dra den igen. För det är en jävligt fucking true story. Det var så mycket tjat om det här vaccinet en sväng. Och att folk blev sjuka och det, de ställde in och Danmark ställde in sprutorna och bla bla bla. Och folk gick fucking bananas och tänkte att nu är det en zombieapokalyps tänkte jag säga. Ja, men du vet, nu dör det snart folk. Så folk började hamstra. Det här beteendet började i USA. Medierapporteringen var så att folk här flippade ur. Så när jag kommer in på min lokala ICA. Så det första jag hörde när jag kom in var ett par, lite äldre, kanske 55 års ålder. Ja, det är nog bäst att vi köper toapapper nu, för jag har läst att det tar slut, vet du. Och jag tänkte, vad är det för fel i huvudet på er? Vi bor i Sverige. Och huvudet för att de är skit, de är svenska. Ja, det är liksom inte sådär. Vet du vad det kallas? Fenomenet alltså. Nej. Den vänta nu, så jag säger fel bara för att jag inte vill... Självuppfyllande profetia. Profetia, ja, precis. Ja. Tack. Men i alla fall, jag fortsätter in i butiken. Och du vet, jag ser i hyllorna visuellt att
fan, det finns ingen toapapper kvar nästan. Men jag tänkte, ja, skitsamma, jag ställer mig väl i duschen och spolar rent rövhåret. Alltså, det är inte svårare än så. Går du ut och hämtar lite luv om det är så? Ja, men så kom jag, och jag skulle dit för jag skulle göra ris och korvstroganoff. Så kom jag till hyllan, så hör jag en annan, det är bäst vi köper pasta. Och jag såg pastahyllan, det var slut. Så kom jag till rishyllan. Då finns det ett paket, 500 gram ris. Så fanns det en 5 kilo säck. Och jag tittade mig omkring och bara så här, shit, jag tog 5 kilo säcken. Så gick jag ner, längre ner i butiken. Skulle ta mjölk och grädde. Och så vände jag mig och sa, fan, fuck that shit, jag ska inte vara som en jävla så korkad. Så jag gick och la tillbaka 5 kilo säcken och tog den andra liksom. Men där var det, märkte jag hur jag blev manipulerad till i slutänden göra något som jag absolut inte tror på. Men man blir så matad. Och det är det enda du blir jag lovar i dig, telefonen. Jag att, lovar dig att du har gjort en undermedvetet någon gång. För jag har gjort ett med snus. Ja. När de sa att nu är snart snusen slut. Ja. Det första jag gjorde var att gick och köpte stockar. Ja. Men hade det inte kommit ut en artikel att det står att nu är snart snusen slut, så hade ju inte snusen tagit slut. För då hade ju inte folk hamstrat. Nej, precis. Nej. Så att de vill ju att folk ska hamstra. Men det är ju det här... Fårbeteendet. Du har ledartackan som går längst fram med tackpinnen och sen så har du 25 får bakom. Men jag vill inte vara nummer 18 som bara går vidare i livet. Utan då är jag hellre där med tackpinnen. Men eller gör en eget, eget var. Någonting? Nej, ingenting. Bira? Det gjorde jag. Du gjorde det? Ja, ja. Jag drog till grossisten och köpte chili cheese. Jag köpte nuggets, mozzarella stick. Och jag köpte lökringar och pommes frites. Och en fritös. Ja. Och så hade jag Diddy över. Han är ju kock, han gjorde ju värsta. Du funderar aldrig på vad du skulle göra om strömmen gick. Nej, nej. Det var, alltså, det var också, jag hade aldrig handlat mat på grossisten så. Och då tänkte jag, jag tar tillfället i akten. Jag köper mat för typ 5 lax. Vet du hur mycket mat jag hade hemma, eller? Nej. Vet, jag hade ju en 20 liters dunk med en jävla olja. Och det var ju ris överallt. Kommer du ihåg det, Burfing? Ja, jag kommer också ihåg det. Du slutade för fan med att du hamnar på IVA nästan. Du friterar in. Jag inte ens och... nästan, jag hamnar på intensiven. Ligger och ligger på moffepsykos och drömmer om att fritera ja. Exet när hon kommer in. Nej, men nej, det är inte riktigt så var det inte. Jag hamnade på intensiven, men det var ju inte på grund av det jag friterade. Det var att jag drack mycket sprit en stund när jag bjöd på sen nattvard när jag skämtade med kunder om att jag skulle bjuda på Kristi kropp här i studion. Och Kristi blod med en jävla oblat och sprit. Så går det när man skämtar med Jesus. Ja, sen hamnade jag på intensiven och det var faktiskt sant. Jag fick ju sån oxy på sjukhuset. Mm. Alltså, och då låg jag en stund, oxynorm, ja, då låg jag en stund i sängen och tänkte... Jag var helt övertygad om att exet var på väg in i rummet med sjukhuspersonal, med min fritös och skulle göra kurv till mig. Och då öppnade jag ögonen och bara, okej, nu är jag bäng. Dra åt helvete, det är ingen fritös i närheten här. Nej, men, jag var ju där. Jag var ju in... Ja, fortsätt, Anna. Fortsätt. Ja. Jag tar sen. Ja, men du kan... Jag tänkte spinna på, för jag var ju på sjukhuset igår. Ja. Och jag har verkligen... Det här kommer låta hur fakt som helst. Men det är liksom vad jag upplevde och kände just då. Att jag förstår varför människor absolut kan knarka bort hus, hem, familj och allt. Mm. För att när de loadade upp mig igår på smärtstillande... Alltså jag har aldrig... Det är så fel att säga, men jag har aldrig mått så bra. Bra hela ditt liv. Det var liksom fentanyl, morfin och oxynorm. Du vet, jag låg och sväva. När någon sa till mig att den klippte gräset, då var det ungefär som att, åh, du klipper jordens hår. Det var liksom så här, jo, på riktigt alltså. Det var helt sjuk känsla. Så man blev nästan rädd för känslan för att det var så jävla gött. Ja. Och då förstod jag verkligen så här, jag fattar att du gör det här. Men jag har träffat faktiskt ett flertal kunder som har hamnat på sjukhuset av ordentliga olyckor och skit. Ja, som så jag fick ju inte träffa. Ja, men, nej, men som har fått, där du beskrev fentanyl och allt vad det var. Ja. Som har blivit torskar från medicinerna på sjukhuset. Som de sen har köpt på gatan. Alltså jag fattar det. Alltså jag verkligen helt... förstår det. Ja, ja. Det är helt sjukt. Det där var ju det hände ju i USA där, för några år sedan med unga så här, idrottare. Ja. De skadade sig och grejer, så satte de på dem, vad var det, typ oxy och sånt där. Och så blev ju, de blev ju torskare liksom. De knarkade bort sitt liv. Det här var idrottare som hade kunnat haft en ljus framtid inom idrott. Men eftersom att de skadade sig och de gav dem massa morfinliknande preparat, så blev de drugheads istället. Du har ju hela samhället i USA som har förstört på grund av oxyindustrin överhuvudtaget. De har en fentanyl. Ah, gud ja. Men alltså, det är så sjukt att säga, men jag förstår dem. Det är helt sjukt, jag förstår dem verkligen. För att det känns så fel att säga, men jag mådde så jävla bra då när de verkligen
Men kan det kännas fel att säga att du mår bra? Ja, men alltså det känns fel att säga att jag mådde bra av saker som jag vet är farligt och dödar andra människor. Mm. Ja, men du menar att du vill inte promota i podden att nej, folk ska nej, ja, men så är det då. Du mår ju bra när du äter någonting gott, trots att det finns människor som äter ihjäl sig. Jo, absolut. Men alltså, jag säger inte emot nej, det på något sätt. Men det alltså, känns som att man sitter liksom här, det sitter åt, ta fentanyl, kör morfin, det är så gött. Så du blir inte lika god på Sorinas hemmagjorda kolgryta som du blev på fentanylen på sjukhus med andra ord? Om Sorina gör en hemmagjord kolgryta, då är det kors i alla tak. Ja, det är så. Ja, det är det. Jag tror inte hon vet vad kol är i mat faktiskt, måste jag säga. Så att, inte för att vara, hoppas inte hon lyssnar. Jag tror inte hon gör det. Hon häller ner briketter i ytan. Det är jag som är kocken hemma. Lyssnar hon inte på podden? Ibland. Det är så? Ja, det är det. Inte detta avsnittet. Inte alla avsnitt. Nej, men jag sa det till henne igår också. Där, alltså, jag mådde så, det var helt sjukt. Det var som att jag låg på moln. Det var en helt annan nivå på liksom välmående. Det var det som var så skevt. Jag har ju fått smärtstillande förut, men jag har aldrig fått kombon fentanyl, morfin och oxynorm igår när de ryckte ut den här skiten ur mig. Det var helt stört. Men alltså, vi går vidare från knarket. Jag ska bara säga, alltså, jag mådde ju sämst. Jag mådde ju helt tvärtom på det jag fick på sjukhuset. Ja, jag hade förmodligen den, alltså det var... Alltså jag ville inte sova. Det, då när jag tänkte på det där med kurven inne i fritösen, då var det att jag hade legat haft ont hela dagen för jag ville inte ta oxyn, för jag ville inte bli bäng. Nej. Sen tänkte jag, fuck it, jag måste ta en så jag får sova. Och då tänkte jag, jag ska lägga märke till när jag blir bäng. Mm. Och då jag kom in på det där, bara, shit, det är ingen jävla fritös på väg in hit. Vad är det här? Nej. Då var jag god. Men för att dra tillbaka stört lite grann här då. Det här just med om att bli manipulerad. Men det har de gjort media alla tider. Spanska sjukan använder de också media. Promotade. Ja, absolut. Så jag menar, det är ingen... Ja, men det, man kan säga så att säga. Om du äger en pizzabutik så köper du en tidning. Du kommer inte skriva i den tidningen att de andra pizzabutikerna är bättre än din. Det är bara så. Det finns ägardirektiv på media. Punkt slut. Fast... Och det har aldrig varit något annat. Och man ska också veta att Nigel Farage, engelsman, han låg bakom Brexit och så, whatever. Han sa, och jag får nog hålla med honom... Sverige har västvärldens hårdast kontrollerade media. Och så är det. Och det är svårt för många att ta till sig. Men det ska man ha jävligt klart för sig. Så är det. Men man... tänk när... Tovekull hette han, va? Det är Tovekull. Tovekull. Han, ja, Torekull eller Tovekull. Han var en kull i alla fall. Ja, han var chefredaktör. Han fick chefredaktörsjobbet på, om det var Svenska Dagbladet eller Dagens Nyheter eller någonting. På dela 70-80-tal det här. När tidningen gick jävligt knackigt så tog han över och han fick upp allting. Och liksom fick, den har aldrig sålt så bra någon gång som den gjorde under hans ledning. Det slutade med att han blev inkallad till Peter Wallenberg, kontoret. Och Peter Wallenberg sa till honom, jag har för mig då Peter Wallenberg i alla fall, sa till honom bara rätt upp och ner. Vi kan inte ha en chefredaktör som inte förstår att lära journalisterna vilken hand som föder dem. Och så fick han sparken på stående fot. Han var alltså chefredaktör och hade lyft upp den här tidningen till Swish bara. Men, så vad en journalist ska göra liksom? Men när du säger att, när det här att du sa att man skriver inte att det är en annan pizzeria som är bättre än min egen. Mm. Fast det finns ju fortfarande företag som rekommenderar andra företag. Ja, det finns ju naturligtvis alltid trevliga människor, så är det. Finns alltid. Alltså, att systemet är egennyttigt betyder inte att alla människor är det, men de flesta är det. Hur många olika tidningar äger Schibsted, eller vad de heter, Schibsted? Ja, jag kan ju inte numret, men det är alla som inte Bonnier äger, så kan man väl säga. Det är liksom de två. Ja, och Bonnier äger resten sen då? Ja, ungefär. Är det det som alla högerextrema säger att det är de juden som styr media? Är det det Bonnier de pratar om då? För ja, det är argumentet jag många gånger. Ja. Men alltså det här med, det kan man ju ta också, för det är fan lite intressant. Vad gör en jude till en jude? Ja, du är född. Vad gör en människa till något annat än en människa? Det finns människor och beteenden. Du är född av en judinna, då blir ja, det vad de säger. Ja, det är vad de säger. Jag är född av en kristen mamma. Är det någon slags klan? Är jag kristen klan för det då? Nej. Nej. Alltså, man kan säga så här då. Finns det några judar om det inte finns religionen juden då? Nej. Så är det va? Fast det finns det bara... Man kan säga så här. Kan jag säga att jag är muslim om jag inte tror på islam? Nej, men alltså... Nej. Nej, men... Det...
Däremot så kan du vara född i en muslimsk kultur eller en judisk kultur. Men du kan inte springa runt och säga att du är muslim om du tror på Koranen. Och du kan inte springa runt och säga att du är jude om du tror på Toran. Nej, men jag tror bara du kan däremot ha föräldrar som är troende judar. Absolut, va? Men det här med judar, alltså det är en jävla religiös tro. Vad fan har det med ackumulerad räntekostnadstillväxt att göra? Jag tror bara det är ett sätt för de okunniga att sätta en stämpel på någonting så att de ska kunna identifiera personerna bakom handlingarna, typ. Ja, det är en sak så, men det används också åt det andra hållet. Man kan väl säga så här också. Alla, det har försvunnit lite grann nu, men min generation och äldre ändå. Där vet, så fort du säger ordet jude, så vet svenska att nu är vi ute på tunn is. Här kan man inte säga vad som helst. Nej, varför inte då? För att de har blivit förföljda i 3000 år. Ja, nej, för att de har fått lärt det från skolan. Ja, men det är också, nu vet vi inte om det är sant, men historien går ju att de har blivit utkastade i över 160 länder och här. Vad beror det i grunden? Jo, men de fick alltid ha hand om pengaskapande. Var inte de duktiga på det då, kanske? Ja, duktiga. Om det var det enda de fick ha hand om, så det är väl det som du är duktiga på, naturligtvis. Och det är ju perfekt för den som vill verka utan att synas. För vem är det som får skulden sen när allting skits? Jo, de som gör pengarna, naturligtvis, judar. Och så åkte de ut. Och fattiga. Det är möjligtvis den enda folkgruppen som är lite mer lurad än svenskarna, faktiskt. Men, för de har fan gått på det här gång på gång på gång. De har tillåtit samla på sig här i år. När det blivit för mycket här så de får stå för skiten. De har blivit av med allting och åkt ut landet. Och någon jävla har fått åt sig. Men innan Sverige fick sin centralbank, när det nu var. Mm. Vilket år? Ja, det är på 1600. Den firade, var det 351? Eller två år sedan. Den kom för fett länge sedan i alla fall. Ja, visst, ja. Så att, vad hade Wallenberg för roll innan den kom? Det fanns inga Wallenberg vad vi vet innan. När kom de då? Alltså, kom de från började tomma intet så här? Puff. Nej, det är klart de inte gjorde, precis som inte du gjorde liksom. Men det byts namn. Och hej, och, men vi kan väl säga att Wallenberg-dynastin som vi har idag, de är inne på sin femte, sjätte generation. Och det börjar med André Oskar Wallenberg. Väl? Det är ju han som startade SE-banken. Ja. Detta gör han ju 1857 eller 6 eller något sådär. Ja. Så då blev de mäktiga? Nej, de var ju mäktiga innan. Sådär, men sen har de blivit mäktigare och mäktigare. Mäktigast blev de då när krigen gick och dog hastigt och mindre lustigt. Sådär. Där blir med. De tar över. Men det är också helt fantastiskt. Men det var väl slumpen kanske. Nej, det ska inte vara så. Men det, han dör. Alltså, Kryger dör nere i Paris. Va? Och det kommer en fransk advokatfirma. Och detta är alltså då världens största företagsimperium. Mm. Det är inte småttigt, va? Det kommer alltså en fransk advokatfirma som inte kan ett ord svenska. Och konstaterar efter mindre två veckor att när det är konkursfärdigt. Och så blir det konkurs i hela skiten. Och Wallenberg och Stenbeck. Stenbeck var ju Wallenbergs advokat. De vann. Man kan säga så. De fick. Och sen efter, och det tar ju Wallenberg definitivt kontrollen över LM Ericsson då. Det var ju Ivar Krygers företag. Var det? LM Ericsson. Samma Boliden också. Men det då. Och sen efter andra världskriget så är det inget snack om saken längre. Nu är det telekominfrastruktur. Och den som kontrollerar den kontrollerar allting. Så är det. Och sen, bara en liten snabb, vi ska inte gå in på det här för det blir ännu mer då, va. Men telekom, då har du också underrättelsetjänsterna, signalspaning och här i kryptomaskiner. FRA. FRA, absolut, ja. Det kan man fråga sig. Hur kommer det sig att alla andra länder i stort sett säger att datalagring, det får, alltså så kort tid som möjligt. Men i Sverige har vi lag på att de måste lagra i minst 6 månader. Varför har vi alla serverhallar för Microsoft, Google, Amazon, Facebook? För att vi har väldigt bra lägen att ha servrar på, för det är mycket hav runt. Det är så man säger. Nej. Ja, den officiella förklaringen är ju att det är svalt klimat och de får bra elpriser. Va? Mm. Ja, så är det. Men FRA-lagen har ingenting med det att göra. Att Wallenberg kontrollerar telekominfrastrukturen har ingenting att göra med att vi får både Facebook och att de väljer att lägga en stor del av sin serverkapacitet här. Det kan vara en slump. Det tror inte jag. Men det för kan engelska... vara, det tror jag. Men alltså, bara för att nu. Ja, alltså, andra världskriget,
Då säger du att Wallenberg liksom blev som starkast. Ja, ja. Det tog de definitivt över matchen. Men jag förstår inte hur. För att på den tiden var ju inte telekomindustrin så stor. Ja, men som, då finns så det, hur kan det finnas så mycket att kontrollera? Då finns det en föreläsning på De Frias YouTube-kanal. Som är 2,5 timmar lång. Den är från november förra året i Trosa. Då får du ta och titta på den. Jag tycker att det handlar alltså om underrättelsetjänstkollektivets framväxt under 1900-talet. Inte minst då efter andra världskriget. Så att, okej. Okay. Men, som sagt, den föreläsningen är 2,5 timmar lång. Liksom. Jag kan, nej, det köper jag. Men jag bara lite kort då. Alla de här spionerna då, till exempel, som Wennerström, Berling och de här. Har de haft en agenda åt eller mot Wallenberg? Det vet man ju inte. De har ju först och främst troligtvis varit egennyttiga, helt enkelt. Men de har väl inte förstått allting och hela systemet. Pengasystem och allting. Det tror jag inte. Det vet jag inte. Men en sak kan jag veta. De gjorde ju naturligtvis det de gjorde för att de tyckte att de tjänade på det. Så är det. Och det är någonting som Wallenberg inte hade räknat med då, eller? Nej, det är klart att det får de alltid räkna med. De är alltid tvungna att räkna. De är ju själva egennyttiga. De måste alltid räkna med att alla andra också är egennyttiga. Det är därför de har hållhaka. Allt det bygger på hållhaka. Så det är någon slags blackmail-struktur på det? Ja, definitivt. Du kommer inte upp i det här systemet, vare sig inom finans eller journalistik eller politik, om det inte finns hållhaka på det. Det tydligaste exemplet är väl Håkan Juholt, när han tog över. Mm. Ja. Lustigt nog så pratade han, alldeles innan han gjorde det, så pratade han med Carl Norberg. Om det ekonomiska systemet och fick det förklarat för sig. Det föranledde om det var det kan jag inte svara på. Men hur som helst, när han sen blev då, han var statsminister också. Va? Och det var inte länge. Nej, exakt. Va? Och varför var det inte så? Jo, för han ville inte gå med i EUs bankunion. Efter han hade pratat med Carl Norberg. Sen ville han inte skicka JAS-plåst till Libyen heller. Så han ville alltså inte göra som Wallenberg tyckte att han skulle göra. Och vips så kom det en liten löjlig jävla... Jag kommer inte ihåg någonting med några bidrag, någon lägenhet eller någonting. Jag menar, ta Kristensson för fan. Alltså, Ulf. Ja, visst. Mm. Idag. Jag menar, det som Juholt åkte på. Det är skit och ingenting jämfört med vad vi vet om Kristensson. Han satt på adoptionscentrum och grejer. Han har också massa lägenhetsaffärer och skit. Det finns ju mer skit som helst där. För den som gräver en liten stund bara. Men han sitter kvar för han gör som han betyder. Så att så fort han... Du kan inte... Du har inte råd att släppa upp någon om du inte har hållhaka på det. Nej, men om de helt plötsligt får för sig att motverka dig. Du snabbt kunna dra upp undan mattan för dem som är borta. Jo, men om alla nu vet... Vilket var vad de gjorde med ju. Men om alla nu vet då att Christer... Jag vet också att han har fifflat med lägenheter i innerstan i Stockholm. Mm. Du är ju ingen hållhaka längre. Folk vet ju om det. Jo, det är ju inte bevisat. Nej, men så att Wallenberg sitter på dokumentet som bevisar det då, menar du? Wallenberg kan se till att de kommer fram i alla fall. Det är jag helt jävla övertygad om. Men naturligtvis kan han ha fel. Vi får se. Kristensson kanske gör någonting en vacker dag och får göra det i fred. Han använde ju det som exempel. Det var ju det som han Juholt åkte på, men... Ja. Jo, det vet jag. Det var därför jag spann vidare. Man kan bara säga, den dagen de är på den nivån eller vilken nivå som helst och de inte gör som... Det tycks ovanifrån. Mm. Då åker de. För de har hållhaka på sig. Allihop utan undantag. Annars hade de aldrig kommit upp. Ebba Busch Thor. Det är den senaste skriverigrejen. Mm. Fastighetsaffären med den här gamla gubben. Mm. Hur de verkligen matar på i media att hon hade varit där med typ piskan på den här gubben och tvingan under pistolhot och typ skriva på de här papperna. Jag har faktiskt bara läst rubriken om det. Jag vet inte. Men... Ja. Hon har du inte hört om mycket i media sedan dess. Så här rättegången, det var ju 24-7 på henne där. Det var hon och pandemin. Ja, men hon är ju fortfarande partiledare, är hon inte det? Jo. Tills hon blir dömd. Då är men hon säger ingenting för tillfället. Nej, hon är tyst. Men jag vet. Rättar sig in i ledet. Ja, hon är inte dömd. Vi har inte... Men dömd för vad? Hon fick väl betala dagsböter och sådana här skit. Ja, men alltså, jo, det kanske hon blev, men vad blir hon dömd? Ja, men vad blir hon dömd för? Jag tror jag missat det här. Fastighetsaffär. Läs på det. Nej, men förtal och skit. Ja. Jaha. Jag tror det. Ja, alltså, jag ska inte svära på det, för jag har inte insatt i det. Men hon blev ju dömd, för hon erkände ju.
Men samtidigt sa hon tyckte inte att hon hade gjort fel, men hon erkände för att få det ur världen. Mm. Alltså tog hon dagsböterna. Jag tänker, vad har Löfven, Stefan, vår nuvarande statsminister igen? Jag undrar vad han har för hållhaka eftersom han kommer tillbaka hela tiden. Nej, men det har han ju inte. De måste ju sätta dit han. Han har ingen hållhaka. Han måste ju vara den bästa någonsin, för han fattar ju noll. Han är underbar av haka, tänker mig. Jag förstår inte hur du kan ha så rätt och samtidigt så fel. Jag brukar ha det. Första halvan är helt... Han är en av de absolut bästa statsministrar som Wallenberg har haft någon gång. Japp. Men inte för att han är dum i huvudet, utan för att du tycker att han är det. Det finns ingen statsminister som har fått den svenska befolkningen att känna sig så jävla smart som Stefan Löfven. För när du säger att han är dum i huvudet, vem utgår du ifrån när du mäter? Det är själv. Det är själv. Alltså, vad du säger när du säger att han är dum i huvudet är att du är smartare. Fast jag tycker inte det finns alltså ingen statsminister som har fått den svenska befolkningen att känna sig så jävla smart eftersom han är så jävla dum. Men det är han som garvar hela jävla vägen till banken. Och man ska nog ha en sak riktigt, riktigt klart för sig. Wallenberg skickar inte ner en efterbliven idiot och göra miljardaffärer och sälja JAS-plan. Det är helt jävla garanterat. Det gör han inte. Men så är det. Alltså, nej. Jag ska bara formulera mig rätt här så att det inte låter helt åt helvete. Det, om svensken nu känner sig smart tack vare Löfven. Vi känner ju oss ganska smarta när vi tittar på typ USA också. För de anser ju... Ja, inte vi, men... Ja, men många svenskar anser ju absolut, att amerikaner är körkade. Man kan liksom säga, varje gång du säger att någon annan är dum så säger du att du är smart. I alla fall smartare än den som är dum. Så precis. Måste du vara, för du mäter... Det finns ingen annan mätpunkt än för andra och nu pratar du om killen som säger att alla som lyssnar är muppar. Ja, ja, det gör jag också. Jag menar bara att jag anser ju inte att... Jag gillar mupparna. Jo, men det finns ju olika definitioner på vad man menar med smart. Jag menar, jag kanske mer intellektuellt duktig på vissa saker än vad Birra är, men Birra kanske är mycket bättre kreativ än vad jag är. Vet du vad smart det betyder blir baklänges? Ja. Trams. Jo, men det betyder inte att Birra är smart på ett annat sätt. Nej, alltså smart det kan ju bara olika. Ja, det är det jag menar. Så att jag menar ju inte att men, Anna är körkad. Man kan säga att väldigt många människor är socialt jävligt smarta, men de är existentiellt helt jävla blåsta i ballen. Jag är tvärtom, jag tror. Jag är lite socialt korkad, ja. Det tror inte jag. Jag är båda, jag har korkat på alla de där fälten. Det är kört bara. Nej, men jag menar, man kan ju vara smart på olika sätt, menar jag. Så att jag menar ja, naturligtvis, att, absolut. Ja, men jag personligen tycker ju att Löfven inte är tillräckligt smart, eller uttrycker sig tillräckligt smart för att vara statsminister. Han vet nog ganska exakt vad han säger. Ja, men ja, det är väl någon policyprofessionell som skriver hans tal och så vidare. Men, ja, men nu är eller vi där igen. Nu är vi där igen, liksom. Du måste titta, vad är deras funktion i det här systemet? Ja, hans funktion är uppenbarligen att få oss att känna oss smartare. Det är ju inte förstå att du är så rövknullad så du fattar inte ens hur rövknullad du är. Jag betalar 33% skatt, tro mig, jag vet att jag är rövknullad. Birra, hur rövknullad känner du dig när du ska betala skatt? 33% är väl ingenting. Det är fan ingenting. Du betalar skatt och moms på saker du köper sen också. Du så vet egentligen inte ens hur mycket du betalar i och med att du inte vet hur mycket pengarna kostar. Alltså Nej, du förstår inte riktigt ens vad jag säger egentligen. Ja, jo, jag försökte bara liksom smälta det samtidigt som jag skulle säga någonting. Och det var ingen bra idé, kände jag. Nej, men det är ju alltså... Man måste förstå en sån... När man pratar om samhället, så... Om du inte förstår vad pengar är som är grunden i det här jävla samhället, vare sig du vill eller inte, ja, men då hamnar du skevt i alla vidare resonemang. Fast, ja... Ja. Men jag är beredd att hålla med dig till en viss punkt. Absolut. Men sen är det slumpen. Nej, men kolla på spel. Alltså, det måste ju finnas en slump. Livet hade varit fett tråkigt om det inte fanns en slump. Därav kan jag säga att... Det finns ju riggade spel, det vet ju. Ja, men blir det för mycket slumpar, då köper jag att det inte är slumpen. Men det är ju som jag sa innan, om jag kastar en tärning och inte den jävla tärningen är riggad, då är det en slump vilken siffra som kommer. Huset vinner alltid. Ja, så är det också. Eftersom det är huset som har satt reglerna. De har ju inte byggt Las Vegas för inget, även om du kan vinna pengar. Nej. Men är du han killen som står vid en Jack Vegas-maskin när du ska få välja ett av de tre korten och sen välja en under, som tror seriöst när du har tryckt att fan, jag skulle ha tryckt på den till vänster, då är du riktigt dum över. Nej, alltså jag vann jackpot i Las Vegas på precis det sättet du beskriver, så att jag var riktigt smart. På digitalt. På digitalt, det är inte smart överhuvudtaget. För det är... Jag tryckte rätt. Nej. Gjorde för du får ju reda på kortet när du trycker. Jag vann. Ja.
Han fattar inte vad jag menar. Nej. Spelet vill ju att du ska tro att du slog spelet. Det gjorde jag. Så att du ska komma tillbaka så att den kan där, slå dig. Där och då, ja. Men Peter, avslutade ju spelet och tog pengarna och gick. Hur mycket vann du? Jag vann 21 000. Men när du trycker på de här korten digitalt, amen, tror du fysiskt att det ligger klöver 7 under den som det kommer upp då när du har tryckt? Eller tror du att det är algoritmbyggt system att det ska dela ut vinst ibland och ibland och ibland? Du spelar du där det var vinst. Du kan ha tryckt på den till vänster. Det är inte så att det digitalt när det vänder upp sig blir ett fysiskt kort. Nej, det är ju fortfarande på en skärm. Är det? Ja. Det är väl, är det dags att betala ut en lite vinst innan jag går ut? Det är det dags. Ja, jag slog huset helt enkelt. Fuck, kan huset. Du trycka på huset vinner fan du vill. Mitten höger eller vänster. Nej, huset vinner inte mot Pete, okej? Okay? Uppenbarligen. Jag gick därifrån och kom hem med pengar till och med. Jag har aldrig haft så kul. Jag sköt mig bra med vapen då. Men du, om vi ser, vi leker med tanken att du drar till Las Vegas igen då, så går du förbi samma spelautomat. Vad händer då? Jag hade vunnit igen såklart. Ja. Det är klart han hade. Ja. Det är klart han hade. Vad tror du? Ja. Och där vann huset. Nej, skit i slumpen. Jag menar, vad var det vi pratade om innan Nej, nu ska vi prata slumpen. Nej, vi pratade om något annat innan här. Som jag var tvungen att... Vad pengar kostar, ja. Precis, den frågan. Du kan inte bara ställa, du måste veta vad pengar kostar. Har det ens någon kostnad? Ja, om du inte vet vad pengar kostar, då vet du inte vad något annat kostar. Nej, men alltså, hur får man reda på vad pengar kostar? Räntan är kostnaden för pengar. Så det varierar med andra ord? Mm. Ja. Vad kostar den nu då? Det beror på vilket lån du har helt enkelt. Men vi kan säga så här, 2018 tror jag det var. Eller 17, det är runt omkring. Då kostade... Men vad händer med folk som inte har lån? Nej, vänta nu. 2018 eller någonting. De fyra storbankerna gjorde alltså ränteintäkter på 152 miljarder. Det är 152 000 miljoner. Det är över 400 miljoner. 2018 betalar vi över 400 miljoner kronor per dag. Bara för att ha ett betalningsmedel i samhället. Och vi betalar dessa pengar till privata banker. Och egentligen kostar det nu. Det var bara de fyra storbankerna. Det finns ju andra... som skapar lån också. Men om man vänder på det här och säger att vi har ju samtidigt accepterat det här systemet med tanke på att vi tar lån. Ja, vi är medvetna. Det är klart vi har val. Det är klart. Vi föds ju in i systemet. Rent teoretiskt så har du ett val. Men titta på verkligheten. Ja, så har du faktiskt det är klart val, att du kan göra valet själv. Man kan ju säga så här också. Vad händer med att spara till en bil? Eller till ett hus? Man behöver ju inte låna pengar idag. Vad händer om alla gör det? Om ingen tar några lån och vi använder lånen som pengar... Och ingen tar några lån. Då har vi inga pengar. Ja, du har alltid ett val. Då har du ingen ekonomi ändå. Det är det som är va? Får jag bara köra det här med valet? För jag fastnade där. Man har alltid ett val. Jämt. Mm. Vare sig du kan välja att gå ut framför bilen eller inte. Du har alltid ett val. Att inte välja inklusive, är också ett val. Ja. Inklusive också. Så är det också va? Du kan inte välja. Nej. Också om du vill låna pengar eller inte. Men det som Krille var inne på. Det är att vi föds in i en värld. Och ett samhälle där det indirekt gör oss till att vi, om vi vill vara en del av samhället, då måste du belåna dig. Nej, jag köper inte det. Varför måste jag låna pengar för en del? Jag har inga lån. Jag är en del av samhället. Jag har inga krediter, ingenting. Varför är inte jag en del av samhället då? Jag har mer folk runt omkring mig som inte har lån. Du har lån, men du har inga personliga lån. Precis. Du är alltså Sverige, du är medborgare i Sverige, eller hur? Det var det vi var inne på förut. Det är jag. Ja, Sverige har en statsskuld och du är medborgare. Du är alltså med och borgar för detta lånet. Så lån har du ändå liksom. Men alltså, jag har inte heller några skulder ut med skuldfri och sådär liksom. Ja, då är väl... Men grejen är alltså, om alla gör sig skuldfria, då har vi inga pengar. Eftersom skulderna är pengar. Om aldrig, alltså när du amorterar ett lån så dödar du alltså penningmängden. Ja. Du nollställer det. Det är därför det är inte bara för räntekostnader måste skapas nya. Men också när du amorterar bort så försvinner ju de här skulderna. De måste också ersättas. Va? Hur funkar det i länder som inte har statsskulder då? Vilket land är det? Nej, alltså jag vet inte. Jag vet faktiskt inte, men jag tror alla länder har statsskulder. Och då måste man fråga sig om nu alla länder har statsskulder. Vem fan är de skyldiga med pengar? Varandra. Ja. Ja, då kan de väl bara kvitta det. Nej, i grund och botten så är det ju alltså. De är skyldiga bankerna, de som har lånat ut naturligtvis. Ja, men det finns ju ränteparadis och skatteparadis och paradis för allt. De känns ju inte som att de skulle ha så mycket lån.
Eftersom allt är så billigt. Men de behöver inte ha lån för de har tillgång till andras lån. De lägger ju sina lån här. Eftersom det blir som så här, det är skattefritt och hej. Ja. Men det där är också liksom för att svälja skuld. Men vi har ett skuggbanksystem och det är ingen som ens vet hur stort det här skuggbanksystemet. Bara Deutsche Bank som är väl Europas största bank. Vad jag har förstått så deras derivatexponering, och nu blir det ekonomiskt derivat liksom, det är, ja, det är vidare på vidare på vidare liksom, den skuldläggning, va, den är minst 4 gånger jordens BNP. Det är bara en bank. BNP, bruttonationalprodukt. Ja, det är all för de som inte vet. Ja, ja, exakt. Ja, det är allting som, men jag tänker på när det verkligen går shit sideways. Typ, det är inte många år sedan Grekland hade en sån skuld så att de håller på att gå i konkurs. Mm. Tyskland äger typ hela Grekland nu. Hur löste de den konflikten? Tyskland äger hela Grekland. Typ. De löste det med det är så på riktigt. Knapphet och restriktioner och här och sparsamma och svångrämmar. Och, jag menar, vad tror du folk var ute och gapa och skrek för på gatorna när de höll på? De hade varit smarta också tycker jag. Ja, fast de går ju i pension typ när de är 48. Så ja, det och så betalar de ju inte huslånen när huset inte var klart. Det var därför det stack upp. Det är i alla fall vad svensk media talade om för, eller hur? Att vad då? Ja, det är om grekerna. Att de får pension tidigt och bla bla. Ja, ja. Ja, ja. Jag har en grekisk svärson. Det är inte riktigt så här nere som de... Men däremot får jag reda på just det med att de inte bygger färdigt husen. Det hade med räntekostnaden för lånen när de bygger, ja, att den inte är färdigbyggt. Ja, det är vad jag har förstått det som i alla fall. Ja. Och jag har också en grekisk vän. Shout out, Big Dick. Oh, ja, shout out. Rodos. Ja, Rodos, Big Dick. Jag tänkte, vem fuck är din grekiska vän? Lea berättade, min dotter, att hon hade sett någon av våra TikTok-videos som Feppel hade klippt ihop. Och då hade hon sett det där när Rodos. Vi snackade om Rodos Loch Ness-odjuret när den där har grekisk kuk som hela murbräcka och slår upp en dörr. Kodrodos. Han var det där. Just det, Kodrodos. Kodrodos. Jag bara, nej, det ska inte du titta på. Jävla unge. Men jag är ändå fascinerad över hur lugn du är. Vem? Du tittar rätt in. För de som inte ser det här nu så sitter alltså Peter med sin telefon och spelar Pokémon-spel. Eller han gjorde förut. Så sitter han och pratar med någon och tittar inte ens. Ja. Han tittar ner i telefonen och så bara, jag är fascinerad. Jag har lugn. Så här är det. Jag ska förklara för dig varför. Så det här är utan ljug, helt sanning. Jag har fett dåligt med Pokémon-bollar. Jag vill inte köpa Pokémon-bollar. Här finns det typ 3 stycken Pokémon-stopp som man kan snurra på. Det betyder att när jag kommer hem och lägger mig i sängen och ont sen och ska spela Pokémon så kan jag göra det. Utan att behöva köpa mer Pokémon-bollar, för jag har fått dem här. Ja, men det är bra att göra det nu ändå. Det där kan vara det viktigaste i hela podden faktiskt. Ja. Det, ja. Pokémon. Nu vet ni Pokémon-bollar. Ja, precis. Nu vet ni varför jag tittade ner i telefonen. Ja, jag tänker så här. Jag menar att Durka är väldigt lugn. Ja, det var så, jag menar, köper du dina Pokémon-bollar? Nej, jag gör ju inte det. För att men jag, om du hade lägger hemma nu och inte kunna snurra på dina gym. Hade du köpt då? Nej, jag hade fått snurra på de enda 2 jag kommer åt hemma och inte fångat några Pokémon. Har du någon gång köpt Pokémon-bollar? Nej, jag har aldrig köpt någonting på Pokémon. Det är helt ärligt. Ja. Jag hade kunnat erkänt om jag hade gjort det. Hur får du plats med så mycket i din bag? Man får ju mynt när man har Pokémons gym. Det var ju 50 om dagen. Okej. Okay. Okay. Ja. Men alltså, spelar folk fortfarande Pokémon? Ja, gud. Ja, jag stod och spelade med dem på Mangal förut. Arbetskollegans barn och Songulsunge spelade i Pokémon. Var ju råfascinerad över min färgade mulk. Han brukar gå in på dagis lite här och spela med dem där. Ja, precis. Ja, folk spelar fortfarande på. Jag tycker det är fett kul att ligga med i soffan och fånga grejer. Pokémon. Ja, varför inte? Ja. Men nej, jag har aldrig köpt någonting i Pokémon. Så. Men jag är förvånad över hur... Fuck Pokémon nu, vi tar det sen. Jag är level 35, fett bra för övrigt. Gått mycket, fångat mycket, spelat mycket. Jag är nyfiken på hur du kan vara så lugn när du är så medveten om hur det är. Bra fråga, Peter. Blir det bättre om man stressar upp så? Nej, absolut inte. Men... Förändrar det någonting? Jag lovar, jag kan säga så här, jag har fått ett nytt ekonomiskt system och jag har blivit skitförbannad. Det hjälper liksom inte. Jag tycker att de går runt. Vad fan kan det vara? Vadå? Det är ju som det är. Det man accepterar det. Men du, grejen är att du måste acceptera att det är som det är. Annars kan du aldrig förändra det. Nej, men det, men ni vill ju samtidigt. Ni, de fria, vill ju samtidigt förändra det, antar jag. Alltså andra får svara för sig själv. Alltså jag har inget kollektiv. Okej, men vill du förändra det då? Jag vill förändra det jag kan förändra. Det enda jag kan förändra det är mig själv. Det finns inget annat. Det är helt omöjligt.
Men däremot om jag förändrar mig själv och andra människor också förändrar sig själva, då kommer vi också förändra på det som sker på utsidan. Kollektivt tänkande. Det finns ingen kollektivt tänkande. Det är samma, det finns inget kollektivt ansvar. Det finns inga kollektiva värderingar. Det finns ingenting utan individen. Det börjar och slutar med individen. Fast... Och individen är det enda som kan utvecklas överhuvudtaget. Kollektivet kan aldrig utvecklas. Om inte individen utvecklas. Så då... Om inte individen utvecklas så kommer kollektivet att avvecklas. Jo, men då kan ju kollektivet utvecklas om individerna i kollektivet utvecklas. Ja, visst. Men det är ju bara för att, som jag sa, det börjar sluta med individen. Va? Om inte det finns individer så finns det ingen kollektiv. Off topic. I alla fall, vad vill ni ska ske? Alltså, okej, i den här Facebookgruppen... Vad vill jag ska ske? Nej. Jag vill att folk ska bli mer upplysta och medvetna. Jo, men i den här forumet som ni befinner er i, alltså den här gruppen människor som ni nu är, eller vad ni nu kallar er, kollektiv kallar ni er uppenbarligen inte, men... Du förstår vad jag menar. Mm. Ja. Jag ska inte bråka med det. Nej, men det var därför jag gick 100 omvägar här för att beskriva. Den gruppen som du tillhör, eller är aktiv i, vad vill ni ska ske med det ekonomiska systemet? Vill ni att det ska vara oförändrat och gå mot en krasch? Som ni blir erbjudna inte. Nej, så vad är det ni vill? Eller vad är den agenda, ert mål? Är det bara för att upplysa människor? Ja, det är enbart upplysning. Upplysning till ledning för vidare... Så någonstans vill ni ändå ha en förändring? Ja, naturligtvis. Jo, och... grejen är också att förändring är det enda som sker. Förändring är det enda som är oförändrat. Ja, man drar det tillräckligt långt. Men... Ja, alltså det behöver inte alls dra det långt. Det är bara att konstatera faktum. Det är så. Men jag tänker, alltså, funderar du på vad är endgamet? Ja, men både jag och nej. Endgamet är ju klart. Det är ju crash liksom. Endgamet är ju personlig utveckling. Det är det enda som finns. Det finns inget annat. Nej, men ni måste ju ändå ha... Målet med eran kan ju inte bara vara personlig utveckling. Då hade ni kunnat starta en yogagrupp då. Ja, visst. Men det har ni inte gjort, utan ni har ju... Ja, sen inte det, du. Nej, men... jag har svårt att tro att ni ligger i yoga. Grejen är att nu är du ute där och snurrar igen med grejer. Jo, vi har nog inte riktigt samma förståelse av vad yoga är. Yoga, för det misstänker jag, är mest gymnastiska övningar. Nej, jag skulle säga att det är sinnesro och lite mer, faktiskt. Ja, det är ett helt jävla system. Det är ju en hel levnadsfilosofi. Och faktum är att yoga betyder enhet. Unity. Det betyder kollektiv. Vad säger du? Det betyder kollektiv nästan. Inte unity kollektiv. Ja. Yoga. Nej, men jag är nyfiken på vad, alltså, som du säger, vad endgame är. Ja. Alltså, vad är själva poängen? Alltså, poängen är, det måste ju naturligtvis bli att få ett så allmännyttigt system som möjligt. Som ger så många människor möjlighet. Som ger så många människor som möjligt möjlighet till individuell utveckling. Ja. Det har vi inte idag, tycker du? Nej. Ja, men hur skulle man ändra? Den största energin för de flesta människor går för fan åt att jaga pengar. Som vissa andra skiter ut i tomma intet genom att skuldsätta hela världen. Och resten av sig springer sig blåa i detta. Efter detta. Det är väl så det är ungefär då, va? I mångt och mycket. Ja. Alltså, ja. Man kan väl säga så här, det finns ju nästan ingen människa som hade gått till jobbet om de inte fått betalt. Nej. De jobbar ju inte för att det är roligt, så de vet de flesta, utan de gör det för att de får betalt. Ja, absolut. Mm. Annars är det ju onödigt. Ja, men det här är en bra fråga man bör ställa till sig själv någon gång. Vad hade du gjort om det inte hade varit för att du behövde pengar? Med andra ord, vad vill du verkligen göra? De flesta människor funderar ju inte ens på det, för de gör det de är tvungna att göra som systemet säger till dem. Och de frågar sig inte ens varför systemet säger som det gör. De är alltså för nummer 18. Ja, det kan man väl säga. Typ. Alltså vi borde ju... Alltså eller 25. Vi ska ju inte ha ett system... Alltså systemet måste ju vara till för människan. Människan ska ju inte vara till för systemet. Det är ju ändå vi som skapat systemet. Alltså, vi har gjort det medvetet. Vissa har gjort det mer medvetet än andra. Men vi alla har ju ansvar för systemet. Man kan ju inte säga, det är också någonting, man kan ju inte bara säga allting är Wallenbergs fel. Nej, det är inte alls det. Wallenberg har inte kunnat hålla på som de har gjort. Om det inte varit för att den svenska befolkningen varit så jävla grundlurad. Hade de varit lite mer aktiva och tagit reda på mer saker, så hade det varit kört för länge sedan för Wallenberg. Och det politiska etablissemanget också. Sådär liksom. Men fan, redan Gösta Bohman, en gammal moderatledare på 70-80-talet. Svärfar till Carl Bildt var han också ett tag.
Han, jag kommer inte ordagrant vad han sa nu, men han sa ju rätt ut i en intervju. Vi hade aldrig kunnat hålla på som vi gör om den svenska befolkningen hade fattat mer än vad de gör. Han sa det rätt upp och ner bara. Ja, men alltså, det och svenska köper folket fattar ingenting. Titta på allsång och ishockey och tugga skit. Det är för att vi har det bra. Ja, bra, bra. Men så är det absolut, va? Alltså, vi tar från andra efter andra världskriget. Så man kan väl säga då att det blev ett kollektivt löfte att ni ska få mer material, högre materiell standard. Liksom. Och så blev det väl. Den generationen, de hade råd med två bilar och köpa en sommarstuga här och så där. Och de nöjde sig med det lilla. Och då hör man ju också argumentet. Man måste ju tänka på att Wallenberg har gjort så mycket bra för landet. Fixat jobb och allt och sånt där liksom. Men en sak ska man ha jävligt klart för sig. Wallenberg har aldrig någonsin släppt ifrån sig ett enda jävla öre mer än nödvändigt för att undvika revolution. Aldrig någonsin. Så om folk, de som tänker, alltså fatta hur jävla, alltså även om vi har haft det bra och så här då, vi har haft det bra på alla andras bekostnad. Men alltså, okay. Det är det som är problemet. Men vi hade kunnat haft det ännu bättre. Jag trodde att Wallenbergs pengar... Och det behövde inte ens vara på andras bekostnad liksom. Men är inte deras pengar uppbundna i stiftelser? Mycket av det. No, eller är det bara framåt? Nej. Grunden till allting är ju Knut och Alice... stiftelse. Så att den, ja, om jag hade varit Knut en Wallenberg så hade ju inte jag kunnat använda pengarna ändå för att det är uppbundet. De, klart de kan använda pengarna. Ja, men inte hur fritt. Tror du? Ja, men alltså det är ju... Nej, men de kan använda dem tillräckligt fritt för det de behöver. Och framförallt så är det den absolut viktigaste finessen med en stiftelse är att den är insynsskyddad. Så du vet inte ens hur de använder de här pengarna. Det är insynsskyddat. Men om de tar ut pengar måste de inte redovisa det, menar du? Jo, men de behöver de aldrig ta ut. Det är de som har byggt systemet. Det är de som har skrivit lagarna. Inte personligen så, men de har sett till att de här lagarna som gagnar dem har blivit skrivna. Inte alla andra. Ja, men hur tror du annars? Om du nu har ett ekonomiskt system i grund och botten som gör allt fler människor allt fattigare för att allt färre blir allt rikare. Okej, men om man går tillbaka till lagen som de nu vill ha skrivet. Mm. Ta då som Annie Lööf nu som vill till exempel börja grotta i allemansrätten. Är det någonting som är för eller mot? Eller är det någonting som kan påverka hennes politiska karriär på grund av att Wallenberg står bakom och knackar henne bakom och säger det? Det är ju bara teater för att du inte ska se de viktiga sakfrågorna. Ja, men det var ju det jag undrar. Det är smink på grisen. Ja, det var det jag svarade på. Jo, men alltså, det är det. Man kan säga, så fort de inte adresserar de grundläggande sakerna så är det teater gjort för att sminka över just de här grundläggande sakerna. Så varför vill hon vara i varför tror du att hon vill vara grotta i den då? Därför att hon upplevde sig tjäna på det. Det är så. Hon eller Wallenberg? Ja, om någon har sagt till henne att göra det. Det är det så är det någon som tycker att sig tjäna på att hon gör det. Men om någon säger till henne så förstår hon att jag tjänar på att göra som man säger. Om jag inte gör som man säger så tjänar jag mindre på det. Och har inte vi som medborgare rätt att ställa oss upp och säga du rör inte min allemansrätt. Jag vill kunna tälta, ja. Ja, men det är klart. Är inte det då en risk? Men då är vi tillbaka till det som vi sa förr. All offentlig makt utgår från folket. Redan där körde de upp oss. Vilket jävla folk. Vad börjar och slutar ett folk? All offentlig makt borde utgå från befolkningen. Då blir det lättare. Men då kommer ju nästa grej. Ja, visst. Men nu är det ju ändå så här att allting snurrar runt ekonomin. Och den kontrolleras av privata banker. Så det är med offentlig makt. Ja. Men alla, alltså, ja. Men däremot så, alltså det går ju inte. Men jag var inne på det innan också. För så här, alltså, det är ju därför de vill ha söndra och härska. Det är därför de måste ha många parter i samhället som står mot varandra. Och även partier och part i politik. Om nu samhället ska verka för allas bästa, varför ska du ha massa olika parter i det? Ska det vara så jävla svårt att komma fram till vad det bästa för alla är? Ja, det finns ju olika viljor. Ja, men visst, absolut. Eftersom men alla är helt överens om att det bästa för alla är inte ett ekonomiskt system som gör allt fler människor allt fattigare för att allt färre blir allt rikare. Så du vill att alla ska ha det lika, typ? Nej, det sa jag inte. Nej, det var inte det min poäng. Jag är bara nyfiken på vad alternativet är. Alternativet är fortfarande upplysta och medvetna individer.
Men ur ett ekonomiskt perspektiv, vad är alternativet? Ja, då, det är det alltså, jag undrar om. Finns det något svar? Ja, det är klart det gör. Och svaret ligger ju i problemformuleringen. Vad är problemet? Det är två problem. Att folk är rika och folk är fattiga? Nej. Nej. Det första problemet är att låta enskilda vinstmaximeringsintressen skapa penningmängden. Enskild nytta är aldrig allmän nytta. I stort sett aldrig. Och det är helt garanterat om en enskild intressegrupp får lov och skapa penningmängden, så kommer de att se till att det gagnar dem själva mest. Punkt. Ja. Slut. Yep. Så är det bara. Så det är det första problemet. Där finns det bara lösningen på detta då. Ja, det finns ju bara ett alternativ. Det finns privat ägande, det finns allmänt ägande. Så vi ska allmänt ägande? Det måste bli allmän kontroll. Man kan väl säga att de samhällsbärande strukturerna, de måste vara under allmän kontroll. Det gäller pengaskapande, det gäller telekominfrastruktur. Det gäller lite andra saker också, sjukvård, skolan till exempel. Det måste vara under allmän kontroll. Och det är inte kommunism, det är sunt förnuft. Jag sa inte att det var kommunism. Nej, det sa jag inte att du sa. Alltså. Men däremot, det är många som säger det. De skriker om kommunism. Du kan inte ana vad alla benämningar jag har fått på de här åren jag har hållit på med detta. Det första som hände, och jag blev väldigt häpen. Man går ut på nätet och bara pratar ekonomiska frågor och banksystem och såna här saker. Det första som händer, vet du vad det är? Det kommer en jävla massa människor att börja skrika antisemit. Judehatare. Och jag liksom, jag pratar för fan om banksystemet. Vad fan har religion med det här att göra? Men det kom som ett brev på posten. Med oupplysta? Nej, det är de inte alls. Det är de har betalt för att göra sånt. Det gäller alltså för dem som har makten. Om någon ställer sig upp och säger någonting som är farligt, då måste du misskreditera den här människan först och främst. Du måste alltså kasta slaskepitet på honom. Stigmatiserande sådana. Alla vet, de flesta människor kan inte förklara, många människor förstår inte eller vet inte vad antisemit betyder egentligen. Men de vet att det är negativt och de vet att en människa som är antisemit är en dålig människa. Och den ska man inte lyssna på. För det har de fått lära sig. Så att men antisemit överhuvudtaget, det är ett helt fantastiskt ord. För de som lyssnar här då så kanske inte vet vad det betyder. Om man googlar antisemit så betyder det alltså fientlighet mot judar. Ja. Och det här antisemit är fan, det är helt jävla. Och det var inne på språkvård som var inne på lite ordstyrd tankar och så här va. Så vi tittar på ordet antisemit här. För det första så är det alltså en antites. Då måste det finnas en tes. Det kan inte finnas en antites om det inte finns en tes. Då måste det finnas semitism. Googla antisemitism, du får miljoner träffar. Googla semitism, du får inte en enda jävla träff. Finns inte. Men det finns en antites. Aha. Det är ju lite lustigt. Nu kikar vi vidare. Då kallar vi bordet semit. För semitism då, det är semit då alltså. Då visar det sig att det finns två förklaringar till vad en semit är. Det ena är språkvetenskaplig förklaring. Det finns semitiska språk. Jag kommer inte ihåg hur många, 50-60 stycken. Och de är nere i främre Asien, där uppe i Pan-Turkiet och bort igenom så. Och då måste man ju fråga sig, aha, visst, om det nu finns då 50-60 semitiska språk, hur blev det just fientligt mot judar? Det var ju konstigt, det håller inte. Här, då får vi titta på den andra förklaringen, för det finns en till. Och den förklaringen handlar alltså om en gubbe som heter Sem. Han var ute och åkte båt med sin pappa och sina bröder och en jävla massa djur. Närmare bestämt 2 stycken utav varje. Hans pappa hette Noah. Och de åkte på en ark. Och sen landade de någonstans på Ararat, ett berg sägs det. Och det är på något, om man hade brudar med sig på båten, de hittade brudar, det var översvämmat. Alltså det är lite oklart i den här boken som heter Bibeln. Ja, det är lite oklart det. Men hur som helst, då han gör barn och ättlingarna då till Sem är semiter. Och det blir frågan igen då, men hur fan blev det fientligt mot judar där? Det sitter alltså människor och hittar på ord för att kunna stigmatisera andra människor. Så att om jag börjar skriva om banker och allt det här så kommer nej, folk... det har gått förbi nu troligtvis. Okej. Okay. Ja. Men hade du börjat för 5-6 år sedan, de har kommit direkt och skrekit att du är judehatare, antisemit, förintelseförnekare, nazist får man absolut inte glömma. Alltså. Det är man också. Men nu då? Vad är ni nu?
För ni hörs väl på internet, menar jag. Nu är vi konspirationsteoretiker. Mm. Det köper jag. Carl Norberg har blivit utnämnd till konspirationismens härförare av en herre som heter Kent Werne. Väldigt lust. Han är lite lustig, den här Kent Werne faktiskt. Han höll ett föredrag på tv på SVT faktiskt, tidigt på morgonen. Men det sändes där. Och där stod han, och då hade han skrinat upp en stor bild bakom på ett inlägg som Carl Norberg hade gjort på Facebook, tror jag det var. Och det kunde alla läsa då, klart och tydligt, hur det stod då liksom, att Carl skrev att det är Wallenberg som kontrollerar Soros. Det stod alltså bakom honom, alla kunde se detta. Men Kent Werne, han står alltså i tvn och säger precis tvärtom. Carl Norberg hävdar att Soros styr Wallenberg. Alla kan läsa det. Var kan man se det här då? Ja, om det finns kvar på SVT, det vet jag inte faktiskt. Ingen aning. Får googla eller söka hitta det. Men sådana här saker är jätte... Alltså det finns, men de har betalt för mig. Cervenka, Andreas Cervenka, ekonomijournalist i Sverige, är en av de mer uppburna, kan vi väl säga då. Etablissemangets respekt liksom, och säga så här. Det finns en liten film där Carl pratar med honom, den är 3-4 år gammal, där han säger att systemet är skuldmättat. Cervenka, du får ju säga det, du skriv som det är, eller blir det tryckt dålig stämning på redaktionen, eller? Och Cervenka, han står ju bara där. Det finns 3-4 minuter liksom. Det finns en liten film, det är bara att titta på. För 2-3 dagar sedan, eller om det var förra helgen tror jag, ja, skitsamma, då skriver alltså Cervenka en artikel om att systemet är skuldmättat. Och det är problematiskt. Och jag menar, då blir ju genast frågan så här med en gång. Fan, kom du på det igår eller? Systemet har varit ganska länge. Det finns dokumenterad kommunikation med dig där det här påtalas. Men du har inte sagt någonting. Men kan det inte vara så att ni har fel? Jo, visst. Det är klart det kan. Men då får du visa det. Det är det som är bra. Alltså, det är som sa innan. Ja, men, men den bästa verklighetsbeskrivningen är ju den som ska leda. Den mest korrekta verklighetsbeskrivningen är ju den som ska leda. Jo, för jag antar att det finns en motpart. Alltså, till det ni anser. Eller... Ja, det får vi väl, kan vi kalla Wallenberg och hela etablissemanget. Alltså hela etablissemanget, då menar jag politiker, alla inom juridiken, journalister. Jo, men har inte de motsatt er och visat att ni har fel? Nej, det är ju det de inte kan. Och det är när de inte kan det, när de inte har argument i sak, det är då du blir antisemit. Okay. Det känns lite grann som jag drar vibbarna till folk kommer säkert tro att jag röstar på SD nu bara för att jag säger det. Alltså du är ju en liten nazist. Men så ser lite nazistiskt ut. Ja, verkligen. Nej, men jag får hel med det. Hili. Jag vågar inte säga ordet. Hili säger jag bara. Nej, men jag har ju tycker om att titta på svenska politiker. Många av dem. Det har jag aldrig gjort. Nej, ja, det är ett sånt här konstigt sidointresse jag har. Kolla SVT Forum. Lite udda faktiskt. Ja, men tycker det är lite intressant. Ja, de har ju typ samma argument som du hade nu. Att ingen har velat lyssna på oss. Ingen av de andra politiska partierna pratar med oss. För de vet att de kan inte bevisa att vi har rätt. Mm. Och det blir sånt liv. Så att den likheten kan jag ändå se. Ja, och de är helt rätt i detta. Men problemet är att jag kan ta SD. Varför har inte SD pratat med oss? Varför har inte SD pratat ekonomi? Ja, men de har rätt i sådana saker. Men alltså, det är ju ett spel. Det där vet både de som säger si och SD som säger så. Mm. Kan inte alla med högst upp veta om, definitivt. För det ska man också jag med. Det är ju många som blir politiskt aktiverade och så här för att de vill väl. Men någonstans på vägen... Alltså, så sitter du ändå i samma fikarum i slutändan? Ja, alltså antingen så inser du liksom, någonstans på vägen så inser du liksom hur jävla skevt det är. Och antingen så lägger du av eller så låter du det korrumperas och gå vidare. Mm. Det är väl så liksom. Va? Men, alltså, ni var ju politiska. Varför inte fortsätta? Vi var politiker. Alltså var ni inte ett parti?
Ja, du menar, ja, det startar som ett parti, ja, nu är jag med. Mm. Ja. Varför ja. Inte fortsätta? Därför att det är ju liksom inte, om man nu står och säger att ekonomi styr politik. Ja. Då har ju du enligt dig själv då rätt kanske att, då kanske det ska vara ett politiskt parti då. Men sen, det var inte enbart det heller, men det ser lite bättre. Det är lite lättare, helt enkelt. Om du inte har någon organisation att ta hand om, ja, men då så. Men det bästa argument i sak leder. Vem som helst kan engagera sig i de fria. Och kommer det någon som har bättre argument än vad vi har, så kommer vi att ställa oss bakom en sidan av. Det är bara så. Och sen är det också så fort, och det här bygger hela det här systemet på. Det bygger på hierarkier och strukturer, att du skapar sådana, för de kan du infiltrera om du har ett parti. Ja. Och du får in en svartfot, en förrädare, i hierarkin. Ja, men då är det ju så sen liksom. Men har du ingen hierarki, om bästa argument i sak leder, om det spelar ingen roll vilken jävla position du har. Du vill kalla det vad fan du vill, Anna. Mm. Fast kommer argumenterna från er fram nu? Alltså, är det större risk att de kommer fram nu eller om ni hade fortsatt att vara ett parti? Det går bättre nu. Då är ju det bra. Men det har nog inte så mycket med det att göra kanske så där, utan det är mer att det är den tiden nu, helt enkelt. Men det blir dummare och dummare. Fler och fler människor börjar fundera. Vad fan är det här för jävla... Ta det här med Stefan Löfven. Han blir bortröstad, misstroende. Och det tar 16 år så är han tillbaks. Är det någon som tror att det var ägnat åt att skapa ett större förtroende för det politiska systemet? Nej. Nej. Det handlar alltid om opinionsbildning och optik. Det är alltid det. Det är alltid historien som berättas om du ska leda, liksom. Och gå tillbaka lite till det här med media. Det är ju det att... du skulle pussa mig. Det är ju det att, vet du, media är ju... Det kan komma en stor... Det kan ju komma en stor nyhet. Som inte alls verkar vara en nyhet. Men det är en nyhet, och det kan ju vara för att täcka något annat som ja, faktiskt... Ja, det är inte ovanligt. Walking the dog. Som de inte vill nämna i media. Ja, visst. Jajamän. Så fort det händer något viktigt någonstans, då jävla smäller det någon annanstans. Och sen skrivs det om en smäll. Ja, det där är ju gammalt som gatan, liksom. Ja, men så, man kan väl säga så här, man kan alltså dra det så långt att så fort det händer någonting, då ska du direkt titta runt och se vad fan är det som händer på andra ställen. Det är det absolut. Man hade säga... Det är heller ingen större idé att göra det om du inte ens förstår vad pengar är och skuldmättan och allting. Det är som jag sa tidigare, förstår du inte grunden så blir ju slutsatserna sen därefter. De blir ju skevare och skevare ju längre bort du kommer, naturligtvis. Det kan ju inte ens bli på något annat sätt. Och måste grunden alltid vara pengar då? Eller skuld? Ja, eftersom systemet är uppbyggt som det är. Money and eftersom pussy. Eftersom vi som art tydligen har bestämt oss att vi ska ha pengar. Vi kan tydligen inte bara dela med oss, utan vi ska ha något utbyte. Och igen, jag har inget fine. Jag är fine med det. Jag har inga kymmer med det, va? Men eftersom vi har bestämt att det är så, ja, men då ska vi ha pengar. Det finns ju ett gammalt ordspråk som är money and pussy make the world go round. Mm, och det ligger jävligt mycket där. Världens äldsta yrke, prostitution, bla bla bla. Ja, det är inte riktigt sant. Du, för den första glädjefickan var troligtvis tatuerad. Det betyder att tatuering var innan. Ja. Ja. Men, alltså, jag har alltid hört att horeri och mureri är de äldsta yrkena, så att det ligger väl någonting i det. Ja. Världen är en hora och inga pengar. Ja, ja. Ja, men alltså matigt avsnitt detta då? Ja, matigt blir det. Ja, men det är gött det. Det här är riktigt nu. Bra. Peter, du brukar vara duktig på att gissa hur länge vi har spelat in. Hur länge har vi kört nu? Idag har vi kört länge. Det här är rekord. Ja, rekord? Ja. I bött och... Jag vill gissa över 2, men jag tror samtidigt att det ligger 1,57. Ja, det är över 2. Vad är det då? 2,5. 2,39. Ja. Matigt avsnitt nu. Bara för att du tjatar om slumpen hela tiden. Det tog ju evigheter att ta sig igenom det. 2,39. Ja. Vi kanske får splitta upp det i 2. Ja, exakt. Vi har satt och gestikulerat lite här åt Pfeffer att vi kommer få göra 2 avsnitt av det här. Så jag tänker vi är här tidigt imorgon och spelar in och gör lite... Ja, och tidigt imorgon är alltså innan klockan 9. Så att du vet det. Det behöver det inte vara. Jag tänkte 9, det är rimligt. Alltså, det är ju inte tidigt så, utan...
Nej, men alltså vi är här 10 vanligtvis. Vi kan vara här 9 för att bara göra ordning. Ja, ja, ja. Kapitalister. Ska vi avrunda eller lite grann? Ja. Vad är klockan? Jag tänker att det blir lite svårt att göra ett outro kanske. Eller nej, det kan vi ju klippa. Vi fixar allt det. Ja. Ni är ju här tidigt imorgon, menar jag. Spelar du fortfarande? Vi kan väl... ja, ja. Men jo, vi har ju ändå jobbat nu till 10. Ja. Ja, fast det här är ju inget jobb. Jag är helt genomsvettig ju. Alltså, om du skulle veta hur grejen ser ut runt omkring med det här och klippa sen. Men du som kommer hit och sitter och spelar Pokémon. Förstår jag inte, ser det jobbiga i det. Så sitter han och spelar. Sitter han och spenderar de här jävla bollarna som man sitter och är så rädd om. Ja. Det kommer en bra Pokémon. Nej, men jag tror, alltså, det här var ju, jag menar, bara genom att sitta här och lyssna på speciellt alltså Peter och Gurka. Nu förstår du varför Peter sa, du måste vara med i det avsnittet. Du får säga till din jävla läkare att ni flyttar på operationen, för du måste vara med på det här då. Ja, men jävla flyttade batteri, han inte. Det går att slita ut när som helst. Men det här, nu är Gurka här, precis. Nu spelar vi in. Ja, men så långt bort bor jag inte. Jag kan ju faktiskt komma igen. Så ja. Det är inga tjur. Det är klart. Ja, jag är nyfiken på mer om de här dolda killarna, ja. Som grejen är att alla som fann detta är intressant. Det här är HC. Alltså, sök upp de fria. Det finns hemsida, vi finns på Facebook, Telegram. Carl Norberg har en blogg. karlnorberg.se, det är väldigt enkelt. Karl med C. Han får betalat han för det. Nej. Vad många når ni eller, ut till? Ja, alltså, det är ju sådana här Patreons och Swish och sånt. Ja, så alltså, han är ju... Han har ett eget intresse han också. Alltså, herregud, alla har det. Det är så typiskt. Det är ju tvunget faktiskt. För jag driver, jag förstår. Ja, visst. Ja. Men du är ju det här systemet är som det är. Du måste ha pengar. Det är svårt att bedriva upplysning från en dikesgren. Ja, det är... Vi får börja med horeri eller mureri då. Ja. Men du, vad många människor når ni ut till på YouTube-kanalen? Det vet inte jag. Men alltså, de är, det läggs ju upp mys då. Måndag, onsdag och fredag på YouTube. Mys? Ja, det handlar om veckans händelser och geopolitiska händelser. Vad heter kanalen? Hetlar den fria på YouTube, tror jag. Jag har aldrig tänkt på det. Men det är förmodligen att det heter de fria. Bara jag ska hem och titta på Karl, ja. Men hur som helst, denna dagen kommer ju 3 gånger i veckan där liksom. Och ja, nu glömde jag, vad fan. Och, mys. Ja, men frågan var innan. Vad många ninner du ut till? Ja, så var det. Ja. Hur många? De där mysen brukar ju snabbt på ett dygn. De brukar ju klättra över 10 i alla fall. 12, 13, upp till 15 ibland. Sådär. Och sen så ligger de och tickar alltså. På. Den här föreläsningen jag nämnde förut som jag tyckte du skulle se. Det ligger 3 föreläsningar ute. Och de är på 2-2,5 timmar allihop. De har alltså mellan 50 och 70 000 visningar. Oh, är ni journalister? Vad sa du? Skulle ni säga att ni är journalister? Grävande? Nej. Men det har ju drag åt det hållet, visst. Absolut. Ja, men äkta journalist borde ju vara upplysning, det kan man ju tycka. Ja, det är det. Ja. Det, så, visst, det är ju det hållet, så. Det är det ju. Men ändå inte liksom. Så där. Men ja... Media. Ja, vi skriver ju saker och spelar in filmer och så här. Vi gör ju samma saker som media, men vi säger märker andra saker. Ni någon gång att ni blir censurerade? Skojar du eller? Fast nu är det bättre än på länge så där liksom faktiskt. Ja, ja, det här är väl tredje YouTube-kanalen vi har, tror jag. Både Karl och en kille som heter Marcus, de har blivit av med sina Facebook-konton och så där. Jag märker, jag var plockad på Facebook inte ut många gånger. Så att det är Facebook-fängelse? Ja, ja. Nu vet jag inte... Ja, nu var det ett bra tag sedan. Alltså, man lär ju sig också liksom att prata kring och sådär. Ja, vi får se hur länge detta ligger uppe. Det kanske någon som tycker nej, att det inte passar. Jag tror den tiden är förbi nu faktiskt. Ja, men nu har det ändå gått så här långt. Alltså, nu stämde ju Donald Trump. YouTube, Facebook och Twitter. Det kanske inte har stått i svensk media. Jo, men det har det nog gjort var ändå. Men hur som helst, hur stämde de då? I förrgår tror jag det var, då var det en privatperson i Tyskland. Han fick ett skadestånd på 100 000 euro på grund av censur från YouTube. Tror jag för mig det var då, han tagit på några filmer. Och alltså det här kommer bli väldigt dyrt för de här stora techjättarna, det de har hållit på med. Senaten eller vad fan det är borta i USA. De la ju fram ett lagförslag här nu som ska göra det lättare då för folk att stämma de här big techjättarna. De kommer att få sig stå härliga. Det är ingen snack om saker. Gillar du Donald Trump? En gång till. Gillar du han? Jag gillar det han gör. Jag känner honom inte. Men jag tycker om att lyssna. Jag tycker han är skön han alltså. Jag tycker han är för jävla maxa. Ja. Och han vet ju vad han pratar om. Det är ingen snack om saker. Men han kan ju inte heller prata. Men man måste också tänka sig om du ska motverka det här. Alltså det här är ett system som växer fram under sekel.
partiklar. Mm. Om du ska motverka detta, hur fan ska du göra? Du kan ju liksom inte bara tvärstoppa allting. Då blir det kaos överallt. Folk fattar ju ingenting liksom. Hur ska du göra för att motverka detta? Du måste exponera det så folk... Om inte folk kan se det och räkna ut i förväg från information, då måste du visa det tydliga tills de förstår. För den svenska mediebilden över Donald Trump är ju... Ja, han är ju dummast. Han är nästan dummare än Putin, för fan. Ja, ja. Ja, ja. Han är orange och dum, liksom han. Ja. Men, ja, vad ska man säga? Han känner väl också till det där liksom att... Precis som Stefan Löfven, att det... Man kan väl säga så att säga, det är lättare för en smart människa att spela dum än en dum människa att spela smart. Ja. Så är det. Det kommer du aldrig ifrån. Nej. Och jag menar, man måste förstå en sak när det gäller vad fan har han gjort. Han har för fan byggt skyskraper på Manhattan. Ja, det har han, fast det var inte han. Han har, nej, inte okay. Han som bygger, men han planlägger och hej och hå. Jag menar, hajar du logistiken för att bygga ett jävla, en skyskrapa på Manhattan? Det måste du kunna ha många bollar i luften samtidigt. Du måste kunna planera, du måste ha omfallsplaner, bla bla bla. Kohandla med maffian. Ja, både ja och nej sådär liksom. Det beror på hur du förstår systemet. Och så här, och, alltså Trump var ju snabb som fasen. Han, det var la dagen efter 9/11 bara. Han gick ut och sa liksom, det var ingen jävla plan som sänkte dem. Så han rätt upp och ner. Och han vet. Han bygger för fan skyskrapor. Det är ju, finns ju många konspirationsfilmer om just 9/11 på YouTube och kolla för den som är intresserad. Men det finns ju olika typer av teorier vad det var som verkligen hände. De vill ha guldet. Vad är din... hur tänker du? Alltså, ett plan flög in i Pentagon, bla bla bla. Det fanns inte en plan, det var en missil. Fanns inte en vrakdel av planen. Det är ju lite roligt faktiskt, just med Pentagon. Donald Rumsfeld, som gick och dog häromdagen, som för övrigt satt i styrelsen på ABB när de sålde kärnreaktorprylar till Nordkorea. Tänka sig, det var Wallenberg igen. Pokémon. Men, det är bollar här, okej, låt mig. Men hur som helst, liksom, vad man absolut kan säga om 9/11, det är att det är en kontrollerad sprängning, punkt slut. Så är det liksom. Anna, va? Vilka som har gjort det här är ju att jag bryr mig eller talar inte så mycket. Så där. Alltså, det, man vet att det är samma gamla intressen som vanligt. Liksom. Mm. Det vet man bara, det kommer att visa sig. Men det som var intressant, det var att dagen innan 9/11, då går alltså Rumsfeld, då är han vicepresident, tror jag, för mig. Då går han ut och säger att Pentagon kan inte redovisa, för jag kommer inte ihåg, men det var flera triljoner dollar. De var borta bara, de har fått dem, men de kan inte tala om vad de har gjort med dem. Och det här ska undersökas. Mm. Ja. Det gick sådär. Det visade sig att dagen efter så hände 9/11, och i Pentagon så slår det in ett plan, säger de, det är en missil, klart. Det roliga med missilen är att den slår in precis där de som skulle undersöka detta satt med allt material. Mm. Puff, så var det borta. Och man ska också veta att i Building 7 där fanns det massa material om någonting som heter Black Hawk Trust Fund. Det är ekonomi igen. Mm. Det bara försvann det också. Det är också ett sätt att blåva massa skulder. De hittade en typ av flygmotor också som inte ens tillhörde den typen av flygplan. Ja, det är mycket möjligt. Sen blev hela jag är världen... dåligt insatt. Allting de har spritt ut. Och ja, så men sen blev hela världen skrämd för varenda person från Mellanöstern. Ja, och sen kom en photoshoppade bild. Men liksom 9/11 kommer också att komma. Och det kommer att landa här också. Om inte annat så via Saudiarabien. Och Saudiarabien och Sverige, där saknas det fan inga kopplingar. Det är helt garanterat. Och jag menar, det här är något roligt som alla lyssnare kan göra, roa sig med hemma. Det går fort också. Tryck upp Google, tryck valfritt land och så skriver du Ericsson efter. De är där. Och inte nog med att de är där, de har varit där i evigheter. Ta Colombia till exempel. Colombia är ju känt för att exportera kaffe. Och kokain. Ja. Nu snackar vi gamla ja, Pablo. Och så är de också kända för att det har alltid varit stökigt. Det är inbördeskrig hela tiden. Bla bla bla. Jävla skit. Så. När kom Ericsson dit? 70-tal. 60-tal. 1890-talet. Ja, det var nära i alla fall. Ja, ganska nära. Mm. Alltså jag var ju 70-talig, så jag var då 90-talet, så att jag menar, det var inte så långt. Alltså alldeles innan 1900-talet. Det finns inte en enda jävla narkotikaaffär i det landet som har gjorts utan telekominfrastruktur.
Och det har alltid varit samma part som sitter på den. Så Wallenberg är alltså kokainsmugglare med andra ord? Man kan väl säga att djupa staten har väldigt involverade i knarksmuggling. Jag det kan du ge det på. Och men det förstår ju alla också när det handlar om tonvis. Så är det ingenting som du och jag hanterar liksom. Utan det, alltså, då är det på statsnivå. Vet du vem Olof K. Gustafsson är? Olof K. Gustafsson? Nej, det är beneath honom. Sluta, ja, ja. Han behöver inte... Jag bara undra. Ja. Ingen aning. Nej. Bra, titta inte ens upp vem det är. Glöm, okay. Glöm honom bara. Det kommer jag naturligtvis att göra. Men jag vill någon gång, inte nu för att jag måste hem och lägga mig när jag krackelerar här som person, men jag vill veta mer om den här djupa staten, ja. Den är jag lite fascinerad över. De här. Djupa staten är egentligen liksom, det är egentligen bara företag kan man säga. Det är företagsintressen då med sina underrättelser. Alltså i toppen sitter ju bankerna och sen är det underrättelsekollektivet. Är det djupa staten som oftast kallas, ja men typ, Illuminati. Jag vet att du inte gillar du, det. Ja, men att det är högt uppsatta politiker. Man kan säga att det är ett namn för det. Fast Illuminati är så mycket mer. Då kommer man också snabbt in på liksom symboler och satanism och bla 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 bla. Så här, och frimurare. Och ja, exakt. Va? Grejen är att, förklara det ekonomiska tillståndet i världen idag så behöver du inga satanister, religioner, frimurare eller någonting. Du behöver endast den ackumulerade räntekostnadstillväxten och så företagsstrukturerna. Mm. Som detta snurrar runt. Sen är, om de sen är satanister eller vad de än vill kalla det, vad då? Mm. Ja, men, eller, om de nu säger att de är satanister, men fint, låt dem behålla sina jävla färggranna gummistövlar och hokus pokusrörelser då. Och så ger man kontrollen över telekominfrastrukturen. Så ska vi väl se hur länge de står där och ropar på honpä. Länge. Ja. Ja, aj, fy fan. Det är bara så. Så tänk på det. Ni som hade mobiltelefon på tidigt 90-tal. Och ni har bidragit med era jävla fucktards. Ja, vi börjar bli trötta och batterier har gått ur Peter. Och jag måste säga också att så här tyst som Birra har varit idag. Det har aldrig skett innan. Nej, det har det inte. Nej. Men han skyller som vanligt på sin diabetes. Ja, och Blom är också med här. Han har inte heller låtit ganska mycket, men det är för att vi delar på en mic. Han har suttit bara och sög i sig allting. Han ser helt färdig ut i kolan. Ja. Och så är det pessvarmt här inne. Och jag har varit uppe sedan 05.30 idag. Vad fan då? Jag började köra bil klockan 10 i morse. Fy fan. Kameran dog för att den blev överhittad. Nej, men det har varit skönt att bara sitta och lyssna lite. Ja. Och det ska bli jävligt kul att lyssna på det här i podden. För det är en helt annan grej att höra i AirPodsen än bara att sitta här. Ja, det är det. Det är nice. Men ja, det blir 2 avsnitt här, Pepper. Ja. Och vi tackar jävligt mycket också. Ja. Ja, tack själva. Fan, det var roligt. Oja. Ja, absolut. The deep cool. Fucking state. Jag ska hem och stay, kolla. Ja. Ja, då har ni då. Jag trycker på knappen då. Vad är det för en avsnitt då? Nej, men du ska dela upp dig i 2 så du får göra 2 stycken. Ja, men jag gör ett. Eller så gör vi 62 och 63. 2,2. Ja, men gör ni löser det bara. Jag måste hem och lägga mig. Tryck ut. Ja, då har ni då lyssnat på 62,2. Av Drottninggatan podcast. Och som vanligt har ni lyssnat på mig, Erik Bera Björk, CEO of Judith's Tattoo på Drottninggatan 14 i Karlstad. Och ni har lyssnat på mig, guess the phone, little dick motherfucker, han är den danska lilla trängen. Och bredvid mig har vi haft Johan Burfington. Mitt emot mig har vi inte Barry Pack längre, bara Peter. Ja. Vadå? Piotr. Pete. Bara Peter. Pete. Bara Reed Pete. Ja. Bara Reed Pete. Reed Pete. Swimming ice cold. Reed Pete. Yes. Oh ja. Och vi har haft gurka. Det har ni haft. Det har vi haft. Och vi tackar så in i helvete för att du deltog i dessa 2 avsnitt. 62,2 och 62,22. Ja, ja. Glöm inte bort att följa oss på sociala medier. Så som Drottninggatan. Marksträck. Nej, understräck, inte understräck. Marksträck. Understräck podcast. Ja, Instagram.com. Från oss alla, till er alla. Dum, dum, makubas.